ancora più là. Ne berätta lite vad det är, vad du har gjort här. Det mesta är väl köpt färdigt kan jag tänka. Ja, det är mackefilé. Jag var tvungen att säga högt och tydligt, det mesta är köpt. Jag har stått här i 2 timmar och svettat. Nu går jag hem. Ja, okej. Mackefilé med hackade rödbetor, hackat ägg, forskrikot och så är det då gräslök blandat. Det ska se trevligt ut. Smak, helt smakande. Det här är en blandning av kesella och står det still? Röd, sån här, vad heter det? Rom, röd rom. Och det här är en silltårta kallas det för, med kavring i botten. Och sill, och lite smarrigt. Och det ska smaka kanon, och nu håller jag på med sommartårta. Frågan är bara, ska vi ha hallon eller jordgubbar på den? Det vill jag att du ska svara. Hallon. Hallon. Eller jordgubbar. Eller jordgubbar, vilket bra svar. Vad gör du nu? Jag skriver alltid, när jag läste en bok så skriver jag alltid lite om hur jag tyckte att den var när jag läste den. Okay. Och det är det jag gör nu. Jag tror det. Vi går och filma här. Ja. Mm. Ja, det är en grej. Hallå. Ja, det är en grej. Se vem som skjuter skarpast. Smakar det bra, Klas? Har du ätit klart? Ja, jag är klart. Jag jobbar på en golfbana i Boston och hade dagen innan vi åkte ner till Florida träffa en av dem som jobbar där. Och vi hörs till helgen. Nej, jag ska bort så igen. Ja, det ska jag med. Första killen jag ser på golfbanan är han liksom i Bahamas. Nej. Då var han där med några gubbar och hade fest liksom. Konstigt. Fattar du vad sjukt eller? Vad är också inte det liksom. Ska vi inte ha den? Riktigt bra. Antonio Banderas spelar i kanten och han har sån skön spansk engelsk. Han bara, hairball. Och så blir han så arg och så kan han bli så jättesöt katten också. Fast det är deras röst. Det måste jag säga, riktigt bra. Det är Leo. Det är en son, eller? Stämmer. Det stämmer. Vad snäll du är. Leo. Hej. Hej. Hej.
Leker du sjölejon? Ser lite skeptisk ut. Alltid hände. Jag har hört det, jag tror inte jag kan hänga med på det. Så, jag kan inte riktigt simma. Nej. Med öronen. Karin. Säg hej till publiken. Det är K-vitamin. Men snälla. Blev det ingen fiskatävling? Det blev inte. Det får bli imorgon. Det regnar. Nappar du då? Det blir imorgon. Det brukar inte vara på natten. Det är det som är. Brukar vara på natten? Det låter farligt. Det går en fiskatävling. Då blev det av saker och ting. Kan ro. Eller knata. Akta bakom dig nu, Klas, så du inte snurrar. Hej, Björn.